Du lyssnar på 5 minuter med Gud, en podcast från tidningen Dagen. Med mig, Hanna Simonsson. Och mig, Sebastian Staxet. Vecka 36. Matteus evangeliet kapitel 6, vers 31-34. Gör er därför inga bekymmer. Fråga inte, vad ska vi äta? Vad ska vi dricka? Vad ska vi ta på oss? Allt sånt där jagar hedningarna efter. Men er himmelska fader vet att ni behöver allt detta. Sök först hans rike och hans rättfärdighet, så kommer ni få allt det andra också. Gör er därför inga bekymmer för morgondagen. Den får bära sina egna bekymmer. Var dag har nog av sin egen plåga. Var dag har nog av sin egen plåga är ju verkligen ett uttryck som man kan använda i vissa perioder mer eller mindre. Dagens tema är ju ett är nödvändigt. Jag tänker på vad som är nödvändigt i ens liv. Det finns en berättelse med två män som arbetar på ett tak. Har du hört den? Nej. Den ena mannen har en säkerhetslina och den andra mannen har inte en säkerhetslina. Och då är följdfrågan, vem tror du kan röra sig mest fritt på taket? Den utan linan. Fel. You had one job. Det är såklart den med linan som kan röra sig mest fritt för att den är förankrad och kan vara säker. Och linan blir en nödvändighet. Jag tänker Sebbe att du måste ha verkligen upplevt i ditt liv tydliga situationer där du får se vad som blir mest nödvändigt. Mm. Eller hur? Ja, absolut. Du har haft verkligen fått en lina i ditt liv. Jag har blivit förankrad. Så är det såklart typiskt mig att säga att man kan springa fritt utan lina. Men jag tänkte inte att linan var Gud då. Men jag har tänkt också den senaste tiden att jag behöver inte tänka på vad jag ska få sen. Utan jag har fått en underbar fru, jag har fått underbara barn, jag har fått ett bra liv. Och jag tror att det som Jesus vill lära oss också är att vi ska förnöjsamhet. Förnöjsamhet är typ den största skatten i livet, att kunna vara glad över det man har. Mm. För att hela världen går ut på att söka efter det som vi inte har. Och jag tror att det är det Gud försöker lära oss. Precis. Jag tänker på den här sista formuleringen med var dag har nog av sin egen plåga. Att även om vi har då våran lina och vi kan röra oss fritt, så tar inte det bort det som är svårt eller jobbigt. Och det är ju väldigt klyschigt att säga det här med att ja, men nu är nu och sen är sen. Och så tar vi liksom, jag tror det är C.S. Lewis, en av mina favoritförfattare, som verkligen beskriver varje droppes nu, att vara närvarande i det. Jag tänker att en nyckel i den här texten är just den sista formuleringen med gör er därför inga bekymmer för morgondagen, den får själv bära sina bekymmer. Jag tänker att det är en nyckel som vi får i att vila i att kunna prioritera rätt i våran ork. Det behöver inte handla om att nu ska jag vara närvarande i nuet eller liknande. Jag tror nästan att vi är befriade från det ibland, för att det kan också vara väldigt intensivt. Men just det här att kunna prioritera rätt med sin ork. Och med sin kraft och med sin kärlek. Så nu är nu, idag, och gör det därför inga bekymmer för morgondagen. Well put. Mm. Herre, vi tackar dig för den här dagen. Hur den än kommer se ut för oss var och en, var vi befinner oss och var vi är när vi lyssnar på den här podden. Jag ber att du ska vara med oss och nära oss och hjälpa oss att prioritera rätt i våran dag och stund vi har just nu. Amen. Amen.